Utgångspunkten inom svensk avtalsrätt är att avtal ska hållas. Pacta sunt servanda. Ibland uppstår dock tvister mellan parterna där parterna inte är överens om vad själva avtalet innebär. I sådana situationer behöver man använda sig av avtalstolkning. Mitt namn är Beatrice Tollerup och jag är bolagsjurist här på Alt I den här kursen kommer jag gå igenom vad avtalstolkning är och några av de vanligaste metoderna och principerna som används vid avtalstolkning. Om du vill lära dig mer om det här Titta gärna på den här kursen.